och flera blåvita spelare som störtar in i offensivt straffområde. Ja, och en som dröjer lite är Olsson Sebastian, och vi har 1-0 för Göteborg efter bara 4 minuters spel. För att ställa Nordfeldt i mål, men riktigt bra prestation av Norlin i den här situationen. Norlin vinkar efter bollen. Här kommer den in centralt. Tillbaka till Salomonsson. Och här för Hagen. Och här kommer 1-0! Här kommer 1-0! Här kommer målet! För IFK Göteborg! Det förlösande målet. Efter närmare 7 timmars fotboll i Allsvenskan utan mål så får Blåvitt fansen jubla. Ett fint samspelare kommer in, lägger för Samuelsson till Marcus Berg! Spräcka den målnollan. Vi var inne på det, eller du var framförallt inne på det, Petra Salomonsson. Att han hittar rätt ofta från sin högersida här också. Ett helt perfekt inspel. Curlar sig mellan backlinje och målvakt. I tabelltoppen. Inlägget landar hos Hausner och sen då Degerfors på Vemmas fund. Och där kommer avslutet i mål! Det är 6-0! Göteborg med 5 olika målskyttar och de ser bättre ut än de flesta lag. Hausner! Och Karlén! Och Karlén! Tillprasslad situation där Hausner skjuter ett ganska dåligt skott, men vilken träff. Och Kalén. Mot Elfsborg tog den på någon.